Anderhage. Evakueringen är slutförd. Återvänd till bas. Kom. Löjtnant. Vi låser ner vässlan om 10. Rapportera status. Kom. Anderhage. Jävlar.
Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat posering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisterna Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sigsban registrerade signalerna. Fiende! Klocka 3! Nedkämpande okänd skytte. Löjtnant till Emma, det här är Vesslan igen. Jag behöver använda telefoni då vår radiokommunikation ligger nere. Det verkar som att radiomasten nära Grantorp används för att störa vår kommunikation. Sannolikt sabotage från fientliga operatörer i förberedelse för huvudanfall. Telefonnätet kan stå på tur så vi behöver veta vad status är för radiomasten på Saltholmsbasen. Kan ni bekräfta att det är radiomasten? Thank you.
Vesslan, det här är Bertil Ludvig. Vi har upprättat posering vid Iboholmens slottsruin. Men civilisterna Anita Sjögren har inte påträffats. Inget främmande eller fientligt av den typ hon beskrev har påträffats eller observerats. Men Sigsbond registrerade signalen. Fiende! Såg han tre! Nedkämpar fortkänd skytte!